Hej, Frida Nilsson heter jag. Här står jag med min senaste bok som heter Lindormars land och som är ett spännande sagoäventyr om pojkarna Sem och Immer som bor med sin elaka fostermor i ett fiktivt 1800-tal i Sverige, men som får möjlighet att lämna henne och komma till Lindormars land där drottning Indra härskar, drottning Indra som längtar så mycket efter ett eget litet barn att ta hand om. Det rörde sig i sängen. En hand letade sig ut mellan draperierna. Det vred sig i min mage när jag såg den. Det var ingen människohand. Jo, alltså den var ljus, precis som min egen hand, men huden var grov och fjällig. De fyra beniga fingrarna hade klor. Kom pojkar, sa den milda drottningrösten. Kom och hälsa. När jag skriver så vill jag inte bara hitta på ett spännande äventyr, utan jag vill också diskutera med mina läsare sådana saker som jag tänker mycket själv på. Och som ofta när man har att göra med mina böcker så handlar det om ondska, om godhet. Vad är ondska? Hur definieras ondska? Den person eller den varelse som ur någons perspektiv kan ses som ond, kanske från ett annat håll inte alls betraktas som ond, utan det där kan ju vara en definitionsfråga. När jag såg henne ligga där på bolstren, hoprullad och vit, då stannade hjärtat för mig ett ögonblick eller två. Men jag visste inte om hon var hemsk eller vacker. Jag slutade att vara rädd i alla fall, och istället för rädsla kände jag stor förundran. Aldrig någonsin hade jag sett en sån varelse. Hon liknade mest av allt en jättelik blek ormslå med två ben. Hela kroppen var täckt av fjäll och hon såg blank ut, som om hon just hade ömsat sitt skinn. Ansiktet var en ödlas ansikte med runda bruna ögon, men så var det något i blicken som inte alls var djuriskt, utan mänskligt. När du säger ditt namn, sa hon och la huvudet på sned, så låter det som en lögn. Den handlar om motstånd. Och sen handlar det om det här med att tycka om sig själv. Hur ska man vara för att tycka om sig själv? Den handlar om mod. Och den handlar om längtan efter tillhörighet, samhörighet och efter kärlek. Det här är ju två fosterpojkar som inte har fått så mycket av den biten i sina liv. Och jag tror att det är en väldigt stark drivkraft hos alla människor, vuxna såväl som barn, längtan efter kärlek och bekräftelse. Först var det tyst i några sekunder, sen sa drottningen: två barn. Ja, nu blev det lite tokigt kanske.